Hey everyone and welcome to another video. In this video I will be speaking Swedish with Swedish and English subtitles, so you need to click at the bottom of the screen like this in order to activate them. And in this video we are going to talk about Christmas, the pandemic and loneliness. Oi! My name is not Sven, it is Martin, ja. Alright, so this is where we switch to Swedish. Det här året är ju inte som andra år. Det här året har världen vänts mer eller mindre upp och ner. Och i vissa delar av världen har man drabbats väldigt hårt. Inte minst här i Sverige. Och det har varit en sommar för oss på norra halvklotet som har varit ganska konstig. Och en känsla av att men nu är vi kanske igenom det. Vi har klarat det. Men som jag sa i en video för en tid sedan så kom det en andra våg och plötsligt började man undra, hur gör vi med jul? För de som firar jul, eller vad man nu väljer att fira så här under årets sista dagar, det gör man ju oftast tillsammans med andra. Men det är ju så att alla har ju inte människor i sitt liv på det sättet. En del människor är väldigt ensamma och den känslan av ensamhet blir ännu starkare kring till exempel jul. Min vän Joakim som heter Heja Internet på internet, han brukar köra en livesändning på julafton för dem som vill ha någon att hänga med. Och jag känner även andra vänner som gör det. Och jag tänkte att jag kanske skulle göra det. För den här julen är ju inte som alla andra jular. Den här julen ska jag inte åka ner till södra Sverige och träffa min familj på grund av pandemin. Jag ska inte åka till mina svärföräldrar för att de är i riskgrupp på grund av pandemin. Och dessutom så jobbar faktiskt min fru på julafton. Så det blir en ganska ensam dag. Men då tänker jag att då har jag möjlighet att faktiskt vara med på internet genom att sända live. För det är ju så att de flesta firar ju inte jul på julafton den 24 utan den 25, och det finns även andra datum om man är från andra länder. Men då tänkte jag att jag har aldrig gått live på Instagram till exempel. Så min tanke är att gå live på The Swedish Language på min Instagram som är helt tillägnad svenska språket och svensk kultur. Och testa att helt enkelt vara där och kanske bjuda in de som vill vara med i korta samtal om livet och allt. Vad tror ni om det? Skulle det vara intressant? Jag vet inte vilken tid just nu, så därför bör ni ju följa The Swedish Language på Instagram för att veta när det börjar. Men jag är exalterad, jag är glad. Jag känner att det här kan bli riktigt bra. Det kan bli ett sätt att sammankopplas med människor runt om i världen som många av er som följer mig faktiskt är. Så om ni är sugna på att vara med i en live, antingen titta eller delta, så säg till, let me know, som jag skulle ha sagt oavsett om det var svenska eller engelska. Så hoppas jag att ni har haft en otroligt fin helg. Det har varit Lucia här i Sverige den 13 december, som förr i tiden var den mörkaste natten på året i den gamla kalendern. Men Lucia, hon kommer med ljus och hon kommer med budskap om julen som snart är här. Tack så mycket för att ni har tittat. And switching to English,
Yes, thank you so much for watching, and I hope that you will want to join me on December 24th, and make sure to follow the Swedish language on Instagram in order to have a good idea of when it is happening. And also throughout December now, I'm actually posting reels on Instagram with Swedish Christmas or winter songs with Swedish and English subtitles. So you should be sure to check those out. I've done them all myself, you know. Especially check out, let's see, December 12th, because that's a flashback to one of the warmest and coldest moments during this year for me. Again, thank you, and I hope that you're having a wonderful, wonderful day wherever you are. Let's get through this.